Definitivt så är det som så att vi har en underliggande mycket stark tillväxt. Första kvartalet och tillväxten med 50%, det är ju oerhört bra. Den underliggande tillväxten, den är definitivt tvåsiffrig och vi kommer att hålla bra tillväxt. Det intressanta när du frågar omkring om vi haft någon nytta av registreringen och svaret är det helt klart ja. Vad den betyder, och då är det den kinesiska marknaden, så betyder den att vi är ett kvalitetsbolag. Och när man tittar på resultat så är det som så att vi har ju då en koppling mot den registreringen och kvaliteten. De två hör ihop, det vill säga de två ger försäljning. Så underliggande tillväxt, konsekvent arbete med att jobba med registreringarna och vara seriös på marknaden är framgångsfaktorn. Ja, vi har upplevt det här förut. Vi upplevde det i USA efter då den finansiella kraschen 2008. Och det finns några saker som man ska vara medveten om. Och den första biten det är i vilken bransch är vi? Inom fertilitetssituationen så är vi i en bransch där det är en tidsfaktor. Tidsfaktorn att vara förälder. Tidsfaktorn att kunna få en lyckad IVF-behandling. Så att det är självklart under en ekonomisk utsatt situation att man kanske tänker igenom och gör en kortsiktig prioritering. Det ser vi. Då går försäljningen ner, eller rent allmänt, kanske inte för oss, men låt oss säga på verksamheten, branschen, upplever en nedgång. Men tiden talar för att det blir då en tillfällig nedgång 1 eller 2 år. Vi själva då, om vi inte tittar på makroperspektivet som jag beskrev nu, mikroperspektivet, vad gör vi? Så går vi inte in och konkurrerar med pris. Utan vi konkurrerar med kvalitet. Kvalitet är resultat. Det vill säga att vi har sett i några marknader, till exempel England för något år sedan som gjorde det här. Hur man gick över till andras produkter där det enbart var pris. Nu är det roliga att vi har fått tillbaka några av de kunderna som säger att nej, vi är beredda att betala lite mer och vi betalar inte mer. Därför att i det andra fallet så får vi faktiskt förluster angående resultatet. Och det är det vi vill ge värde. Vi lever i en kvartalsekonomi. Och när man gör kvartalsrapporter så får man den här typen av fråga. Och jag tycker det är rätt om man tittar på trenden. Ja, vi kommer ha och vi arbetar på och vi ska. Det är en del varför jag är ny VD i det här bolaget. Se till att vi får marginalförstärkning så att vi får en bättre lönsamhet tillsammans med tillväxt. Men vi har säsongsvariationer. Som jag sa, vi kan ha säsongsvariationer som beror på som semestersituationen. Vi tar Q1. Vi hade ett fantastiskt Q1 i Asien. Men var ligger nyåret i Kina? Har vi en bra försäljning i februari så beror det på att nyåret låg i januari och tvärtom. Det där är bara ett exempel på att säsonger spelar in och säsongsvariationerna kan spela in på kvartalen. Så att vi arbetar på det, att det kan gå lite upp och ner. Ja, trenden upp. De är rent industriella och mot kunden. När man jobbar i den här sektorn så är det ju att existensen är ju att man förbättrar för patienten, förbättrar för sjukvården, förbättrar för samhället. Och våra två områden i dagsläget, fertilitet och transplantation, de har inga likheter. De har haft en likhet upp till i dagsläget på sättet att man kunde använt resurser. Man har kunnat använt en gemensam kvalitetsorganisation, man har kunnat använt en gemensam logistikorganisation, man har kunnat använt vissa sådana här overhead-saker. Men nu när vi har kommit så långt så att nu kommer vi snart få börja sälja. Vi kommer gå ut och möta kunder på ett annat sätt. Då behöver man ha rätt struktur. Vår struktur på fertilitet är mot delvis privata och många, många kliniker. Vår struktur mot transplantation måste vara mot få universitetssjukhus, specialiserade med stark teknisk service, stark inservice, närvaro för att kunna ta tillvara den här möjligheten. Så att anledningen är industriell, rätt mot kunden och ordet är faktiskt fokus med resultat. Våra förutsättningar i Vitrolife och våra tankar har inte förändrats för det här följer ju vår plan. Vi har kommunicerat att vi fick igång studien, vi har gjort studien, vi skulle få in de här 12 patienterna, vi har gjort det, vi har kommunicerat med 13 patienter.
Vi är nu inne på att se till att sammanställa alla dokument och skicka in det. Så att vi håller samma plan och det är därför vi delar ut, som frågan var tidigare, transportationsbusinessen, så att vi kan ta tillvara den här möjligheten. Och förutsättning är god, men låt oss vara realister på att introducera nya produkter tar lite grann tid.